Klart. Ett. Två. Kör. Från start. Ett Alice galopp för fem Salmiak. Ett Alice från 20 Follan, 2 Västerängsorden, 6 Trollvinter. Just nu fjärde, 4 Valnes Leo. Sedan följer 3 Jannike. Mark förlust även för 7 Fina Ingolito. Då galopperar 3 Jannike. Ur svängen främst 1 Alice. Andra 2 Västerängsorden. Med Alice främst kommer vi upp till 500 meter. Där kilometertiden är 1.35. 2 Västerängsorden, han är där på utsidan. 20-talet meter ner till invändige 4 Valnes Leo. Med 6 Trollvinter på utsidan, där som femte följer 8 Troll Ernst. Längre ner 5 Salmiak, lucka till 7 Fina Ingolito. Storsådan till 3 Jannike. 1 Alice fortsatt med 2 Västerängsorden på utsidan. Duon strax upp till kilometern på innen 1 Alice. Ledande Alice har travat 1 kilometer, gör det på tiden 33,5. I ryggen nu 2 Västerängsorden, 3 6 Trollvinter, sedan följer 8 Troll Ernst, 5 Salmiak. Med en bit ner till 4 Valnes Leo, 7 Fina Ingolito. Ledande 1 Alice, par längder till 2 Västerängsorden. I andra spår 6 Trollvinter. 1 Alice, måhända strax med 6 Trollvinter på utsidan. Men en bit ner 2 Västerängsorden, 8 Trollen, slänger ner 5 Salmiak. 1 Alice har då 6 Trollvinter på utsidan. 3-4 längder ner till i andra spår varande 8 Troll Ernst. Här med ett halvvarv till mål, vi är inne i svängen. Alice har Trollvinter på utsidan. Med där bakom Troll Ernst. Galoppen bit ner hade vi för Västerängsorden. Då är det 6 Trollvinter som 6 Trollvinter, en bit ner i andra 8 Troll Ernst. Vi har den här i utgången av svängen strax vid upploppets början på innerspår 6 Trollvinter. 6 Trollvinter för Alice och Troll Ernst. 6 Trollvinter, de försöker en bit ner, fortsatt en bit fram till ledande 6 Trollvinter. Som ser ut att ordna andra Victorian för Julia Nilsson. Trollvinter!